Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna ska ni vara till Lego Star Wars 3 The Clone Wars. I väntan på det kommande The Skywalker Saga som nu är rejält framflyttat ända till 2022. Det är helt galet, de har flyttat fram det här hur mycket som helst. Så då tänkte jag så här, vi måste köra ett Lego Star Wars-spel och det fick det bli det här. Jag kan redan nu säga att förmodligen så kommer kanske alla cutscenes, alla de här videosekvenserna bara utan ljud, eftersom att det här är ju trots allt Star Wars. Det finns väldigt, väldigt mycket musik som är copystrikad. Men det får bli det blir. Det får funka, helt enkelt. Men nu kör vi igång. Vi kör igång. Let's go. Saving game. Autosave. Kommer att använda game 1. Star Wars. Press A. Okej. Okay. Nej. Nu missade jag ju den här scrollande texten, den rullande texten. Ja, det håller den på betta. Käka glass. Count Dooku. Ah, där har vi Obi-Wan Kenobi. Ja, Anakin och Padme. Ja, vi börjar in kärleks... Vi börjar kärlekshistorien med att gå mot straffet. Att bli uppäten av odjur. Men du, gamkameran. Jag hade högre tankar om dig, Anakin. Det var inte det här... Nej, men håll läppstift med sig. What? Ingen sminkning här inte. Ja, där hade vi ju... Jango. Vad säger Jango fett? Vänta, va? Varför kastar han glassen för? Där är vi Bobba. Lille pojken. Lille pojken. Bobba och Jango. Ja, oh, Jango, det är ju... Undrar om man kommer få se det. Wow. Du, vad har han där på kinden? Den där rackaren. Han är ju konstig. Varför har han så konstiga legoben för? Den där hade inga konstiga legogrejer. Åh, oh, David läppstift. Det är en, det håller kärt. Nej, men vänta nu. Jaha, hon använde läppstiftet för att kunna ta sig lös. Eller? Ja, ah, Obi-Wan Kenobi ser otroligt sammanbiten ut. Tryck och håll nere B. För att... okej. Okay. Så jag ska få den här odjuret att... acclay. Ah, nu är jag fri. Eller nej, jag är inte fri. Jag sitter fast. Där B. Jag kan hålla ner B för att använda min force på lysande objekt. Aha, nice. Pengar, tack för det. Trevligt. Okej, okay, vi hoppar upp här. Vad finns det här uppe? Ska vi ta och bara banka på den här? Nice! Oh, det här var inte dumt. Använda force. Vänta, vad har vi där borta? Det här var någonting som visar. Okej. Okay. Tryck i för att ha kontroll över en annan karaktär. Spännande, kan jag hoppa över dit? Nej. Anakin. Det här är inte... Oops. Men vänta nu, vad? Nej, har Padme. Det är en fiska. What? Hörru, kisse. Kisse. Dum kisse. Dum. Vänta, B. Jag tror B. Okej, okay, vi klättrar upp här. Det är det jag ska göra. Okej. Okay. Ah, jag förstår. Dum kisse. Nej. Smiska ner den. Piska ner dem. Hörru, ska du ta klätt? Du, dum kisse. Han håller sig på mattan. Håll dig i kattlådan. Vad hände där? Okej, okay, nu har vi tagit oss lös. Nu är vi fria. Tryck på B när vi ska ta och restrain the... Aha, det är den där som är weak. Okej. Okay. Ah, det... Okej, okay, nu förstår jag. Padme, hon har ju... Just, de här kan jag ge sönder. Jag blir överkörd. Padme har ju... Hör, kom hit. Den här. Och vi ska ha en Jedi. Då vill jag ha Obi-Wan Kenobi. Ah, vi ska ta och tämja honom. Nu är det min. Nu har jag tämt dig. Jag får rita på den här rackaren. Pengar. Jag såg dem. Vad har vi här då? Vad är detta? Flytta för det.
Kan man åka in i den här? Nej. Vänta, vad stod det för någonting? Charge Reek. Try. Okej. Okay. Jag ska köra. Ja! Jag ska charge den här mot Kiss. Oh my god! Där var det mycket pengar. Hur mycket pengar finns det här egentligen? Jag åker på en rundvandring. Det är jag. Pengar. Lätt att jag tar det. Där är ännu mer pengar. Där är ännu mer pengar. Det är massa slantar här. Jag hejsar den här. För det får jag göra. Det här med att... att ta den där nexen. Det kan jag göra sen. Flytta på det. Ännu mer pengar. Och... my god, det är ju lila klossar också. Det kommer inte vara något problem. Alltså om det finns mer pengar än så här, då kommer det inte vara något problem för mig överhuvudtaget att få 100%. Det fanns massor med pengar. Och han har tagit ett... han har tagit skada en gång. Jag tar springa på igen. Jag kunde charge. Hur gjorde det? Sådär. Flytt på det. Oh! 1 av 5. 2 av 5. Vart har vi fler såna här? Varför har de en massa såna där stånd där man kan köpa grejer? Här. På själva arenan. Okej, en till. Nu vill inte jag springa in i den där. Okej, vänta. Nej. Jag vill fixa andra grejer först. My god, det är massvis med stålar här. 4 av 5. Vart har vi sista då? Där! 5 av 5! Minikit! Jajamän! Då har vi fått True Jedi. Vi har fått ett minikit. Och nu kan vi charge in i den här kisskasten. Styr kisse! Kom hit. Nej, men inte den! Det är galen. Det är galen. Just, vem är det som kör egentligen? Alldeles groggy. Count Dooku. Ja, det ser ganska ljust ut. Jag har ett SR-rock här. Dessa Jedis ska inte få leva. Ah! Mace Windu. Vill du ha glass? Ah! Här har vi våra allierade. Hela Jedi-skaran. Nej! Jango brände ner Mace Windus glass. Oh my god. Nu borde han vara helt galen. Okej. Okay. Åh! Nu är vi laddade. Okej, okay, så jag har... vi ska se här. Vi ska ta och... ska jag förstöra den här? Ja, jag ska förstöra benen. Okej. Jag vill vara någon annan. Inte Padme. Jag vill vara Anakin. Anakin. Där är vi Anakin. Anakin tar här. Ja. Så. Den är borta. Ah, den har ju en sån här grej. Padme. Så. Anakin. Du ska tämja den. Nej, du ska inte tämja den. Du ska ta och slice and dice. Vi gör slarvsylta. Grön kebab. Ingen kebab jag skulle vilja äta faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Äcklig kebab. Det låter som äcklig kebab. om man vill säga. Hörru. Padme. En sista gång. Anakin. Jag ser där. Nu kör vi. Let's go. Sjukt nice att ha fått en lightsaber. Där har vi. Django. Vänta. Du kan... aha, så jag ska kasta min lightsaber på Jango. Okej, okay, där nere. Då kan jag ta och smiska på honom. Men alla de här droidsen som är här. Det här är helt galet. Hur mycket droids är det? Kan man åka på den här? Det här! Det var ju mycket roligare. Nej, vänta, vad händer där? Varför hoppar du av för? Får man inte åka hur mycket som helst eller? Där droidsen. Alltså man kan verkligen chatta, men det, jag får inga pengar om det. Det är bäst att jag går sönder. Hörru du. Han nere. Vem skickar ni honom? Han kanske kommer ner sig själv. Kan jag byta till Mace? Nej, det kan jag inte göra. Okej, okay, Obi-Wan, du får ta det här sista då. Jag ska kasta lightsaber. Oh, hej!
Ching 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 ching. Bam bam bam. Ja, det är jag slagen. Miss Windu, han fintar. Hans hand och huvud åkte av. Åh nej, det sparkar en boll. Oh my god. Här har du en hjälm. Åh, oh, cool hjälm. Ser ut som min pappas hjälm. Ja, nu sitter vi... Vänta, vad fick han för bössa där? Här kommer klontrupperna till undsättning. Och Yoda, jag glömde bort. Yoda var ju med. Undrar man får spela som Yoda, eller? Okej. Okay. Ska du ta och skicka ut massa klontrupper nu, eller? Vad händer där? Vad gör de här förresten? Här ska det... Jag ska odla någonting, eller? Ah! Jag gick på den där. Okej, okay, bara karaktärer... Vänta, vad stod det? Bara karaktärer som till exempel bla bla bla. Aha, kan charge de här panelerna. Okej, okay, så ska en specifik karaktär för den panelen där. Men här... Jag kan ju skicka iväg massa droids. Jag kan kasta dem mot varandra. Hör! Ja, vad gör den där då? Jag kan nog inte använda det. Padme, du kan väl inte använda det? Nej. Okej, okay, vi tar Anakin. Nej, jag vill ha Obi-Wan. Obi-Wan Kenobi. Ah! Jag ska släppa ut dem. Nej! Jag släpper in mina Jedi-kompisar. Det är så det är. Vi ska fly. Nu är det färdigt. Vi ska fly. Så. Dit får ni ta er. Skynda. Åh, herregud, vad händer grejen. Måste rensa. Rensa på. Flytta på det. Lägg av. Fej, jag håller på att gömma det bakom skydd. Öppnar upp här. Och där hade vi... Jag kan inte namnet på dem där. Det är bara glömma. Vi åker med den här. Min Bronchosaurus. Det är inte en Bronchosaurus. Den hette någonting annat. Jag har totalt glömt bort vad den hette. Jag vill charga. Okej. Okay. Vad nu då? Ska jag stänga dörren? Snacka om latmaskar. Vilka latmaskar? Så. Jag åker taxi. Jag snackar om latmaskar och ändå så går jag inte dit jag ska själv utan jag åker dit. Ja. Så kan det vara. Vi stänger igen här. Wham! Let's go. Nej, inte den. Det var vår kompis. Kolla. Vad håller de på med? Ja, ah, nu hämtar Yoda hela gänget. Kärleksparet. Och de som ska stila. Ta med han också. Det är som en dansuppvisning. Ah, kärlekens melodi. Ja, Kantoka, han är galen. Åh, nej, min hatt. Okej, okay, ah, men då har vi stuck iväg. Det var banan. Den var jättekort. Vi får Obi-Wan Kenobi. Nice. Vi får Anakin Skywalker. Och kan vi få Padme? Padme Amidala. Någon till? Nej. Inte det. All right. True Jedi. Mycket trevligt. 100% som det ska vara. Det var jättelätt att få 100% på den här banan. Jag tror inte att det är lika lätt på de andra banorna. 88 800. Wow. Vilken intressant siffra. Minikit. Nej, jag fick ett vänsterben. Guldklossar, två borde få då. Level complete. True Jedi. Trevligt. Continue story. Vad gör vi i nästa del? Ja, ah, där har vi Grievous. Ja, oh, nej. Det gick åt skogen. Vad ska vi göra? Vi måste hitta R2-D2. Som sagt, det är de här cutscenes som förmodligen ljudet är borta på.
För nu är det klassisk Star Wars musik, så att det är liksom det finns en väldigt överhängande chans att det här blir copystrikat och att jag får ta bort det. Men så är det. Det är sånt som man får leva med. Det hellre något än inget, tycker jag. Alltså, det är liksom love is in the air hela tiden. Okej, okay, nu är vi håll in det för att bygga objekt, okej. Okay. Vart nu är vi någon bas? Är vi hemma? Är vi hemma nu? Vad har vi här? Här har vi någonting vi kan resa under. Plastistas. Det här är syrgastuberna. Fanns det där? Ja, det fanns där uppe också. De kunde man också. Det är sant. Fick ingenting för det. Vad säger du då? Admiral... Jularen. Köpa kan... Jag vill inte... 15 000, det var ju jättebilligt. Men du vet... Ska jag köpa för 15 000? Vet du vad, jag gör det. Jag köper för 15 000. Jag har köpt Jularen. Det heter inte Jularen. Jag vet. Vi kallar för Jularen. Han älskar jul. Det är hans grej. Vad har vi här då? Jag ska bygga någonting. Det orkar jag inte. Eller det kanske jag borde göra. Det kanske är viktigt. Ja, vi väntar. 2, 3. Ah, jag låser upp någonting om jag har om jag skulle haft en till guldkloss. Pengarna? Vi kan ta pengarna. Vi kan kolla. Kan jag köpa det? Nej, men var det du som är Jularen? Det kanske var. Anakin, jävla det. Åh! Oh! Vad är det här? Vad är detta? Okej. Okay. Bara små karaktärer kan använda de här små ingångarna. Okej, okay. Jag har ingen liten karaktär. Jag kanske skulle haft en liten Yoda. Yoda. Är det någon annan? Här har vi R2-D2. Jajamensan, det var ganska klart och tydligt för det var en bild på R2. Vad har vi här då? Aha! Här har vi också en sån här... Liten väg in. Här har vi... Det här måste sprängas. Alla de sådana klossar ska alltid sprängas. Undrar vem det är som är sprängare i det här spelet. Kan det vara en clone trooper kanske? Det borde vara en clone trooper. Oh, där! Jaha! Jag ska ta mig in i den luckan för att ta mig ut där så jag kan ta den röda klossen. Det stod ingenting om röda klossar när man avklarade banan. Så är alla röda klossar... bara i den öppna världen. Är det här en öppen värld? Det vet jag inte. Bara explosiva vapen. Okej, okay. Explosiva vapen. Då är det... Okej. Okay. Men frågan... Ah, vad är det här? Oh, kolla här! Padme. Dra henne. Riktigt. Var det ingenting mer intressant? Det var jättekantigt. Okej, okay, Obi-Wan. Vad har... Nej, där. Vi ska bygga. Vi bygger upp den här. Det här verkar vara en viktig grej. Aha! Jag har klarat 2,7% av spelet. Och jag har spelat i 17 minuter och 45 sekunder. Nice. All right. Eftersom jag inte kan ta mig någonstans så förmodar jag att det är här jag startar nästa uppdrag. Men att starta det uppdraget, det måste vi göra i nästa del. Mycket, mycket spännande. Så vi får helt enkelt ta och avsluta här och fortsätta i nästa avsnitt. Så tack så mycket för att du har tittat. Tack för att du har hängt med till slutet. Glöm inte bort att lämna en tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen så du inte missar nästa del. För det vill man inte göra. Det tycker inte jag i alla fall. Och vad mer? Jo! Vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som pappan. Hej då!